Okej. Vad händer, Anna? Just har vi nu inbjudna till en kvinna i Wien där vi får lära oss laga chapati och kålsoppa. Som är vår favoriträtt. Så just nu håller vi på att steka chapati. Kolla, observera även Johannas hår. Vänder jag om lite. Och mitt hår, visa mitt också. Så både Susie och jag har fått flätat hår här av en kvinna. Och Hanna har fått henna målade händer. Just nu håller Mikaela på att få henna målade händer också. Och här steker vi chapati på en liten kolgrill typ. Och här är bullarna som sen bakas ut och blir till bröd. Och här är tre söta barn. Det är väldigt... Ja, hon är där klädning ser lite ut som farmor. Ja. Fast lite och mörkhyad. Ja, det är väldigt många av kvinnorna som har kommit hit också för att stå och stirra på oss när vi har bakat chapatin. Och när Christian var här fick han också stora applåder när han lyckades. Han var bäst. Så länge kan du spela in. Filma när han målar. Jag kan inte röra mig. Okej.